Men vänner, det viktigaste just idag och i mitt liv är att vara här tillsammans med er och få lyssna på er. Att vara i nuet, förstå sin bakgrund och hoppas på sin framtid. Det är väl så ofta vi tänker. Och Vänner, klockan är kvart i. Min sekreterare sa mig du ska tala 10 minuter, inte en minut längre, inte en minut kortare. Så nu gäller det att hålla denna tid och vi vet ju att naturen hatar tomrum. Det fyller det med kulturväxter eller ogräs. I slutet kan det bli lite ogräs. Men ha överseende. Vänner, nu väntar två spännande dagar. Den Tredje. Digitultkonferensen. Det låter häftigt. Det låter nästan som... ja Jag och vi har två barn. Anki är min fru. Och, och De brukar säga såna ord som vi inte förstår. Digitult. Jaha. Men jag förstår, för jag har läst på. Och det här är två dagar för att resa. Det är tidsresor. Och vänner, tänk på det. Alla tidsresor går åt två håll. Det tänker inte alla på, men jag tänker på det. Tidsresor går åt två håll. De går framåt och bakåt. Och ibland både och, för annars kommer man inte tillbaka. Så är det. Och ni kanske minns annonsen som satt här ute för några dagar sedan. Alla tidsresenärer samlas här på museet förra torsdagen. Nu ljög jag. Men egentligen är det det vi gör. Ska vi göra en tidsresa måste vi samlas innan vi börjar resan. Annars har vi inte gjort någon tidsresa. En av anledningarna till att vi har museum är för att vi lättare ska kunna göra resor. Museum är ju resebyråer. Det är resebyrå för tidsresor. Och en natt på museet är alltid spännande. Särskilt bra blir det när vi, som de här dagarna, har kunniga reseledare och spännande färdkamrater. Då blir resan bättre. Vi har här idag vår riksantikvarie och alldeles snart vår kulturminister. Hon använder det är det med tidsresorna. De är komplicerade med en riksantikvarie här. Så är det. Vi har gäster från hela landet. Det är som den gamla missionssången. De kommer från syd och nord, väst och öst. Så var välkomna till Göteborg. Var välkomna till Västra Götalands län. Välkomna på den här färden. Vänner, det fanns en tid när man trodde att man kunde sia om framtiden genom att studera fåglarnas flykt. auspiserna, romarna. Det fanns en tid när man trodde att framtiden var bestämd av ödet. Astrologerna. Ja. Vi vet alla vilket tecken vi är födda i. Nu ska jag vara elak. Ni som inte vet, det, kan ni räcka upp handen? Nej. Det är härligt att träffa så många astrologer samtidigt. Det är spännande. Vi vet det, men vi... Ja, jag säger inte mer än så. Det fanns en tid när man längtade tillbaka till en antik, en guldålder och att vägen framåt var tillbaka till framtiden. Man ville studera det forna, de gamla grekerna, de gamla göterna Götiska förbundet, den rena forntiden. Och man skaldade och satte upp en plakat i fäderns spår för framtidens segrar. Alla känner vi ju här Karl den nionde. Nu gör jag en elakhet igen. Vem känner till Karl den tredje? Nej, ni var inte så många. Rudbeckius sa att Edens lustgård låg i Sverige, och så även Atlantis. Och Nationalsången säger då ärat ditt namn flyger över jorden, hjältekonungarna. Sveriges historia är deras konungar, som man förr. Mm, inte helt sant. Och de riktigt radikala, sån som jag, kanske jag var, en sån, jag, vet inte, jag minns inte allt. Och de kristna sa att framtiden ligger utstakad. Paradiset, både det jordiska och det himmelska, ligger strax bakom hörnet. Jag har himlen runt hörnet. Sen kom den nya tiden, postmodernismen. Framtiden är redan här, var och en sin egen lyckas med. Vi kan bortse från det gamla, nu väntar nya tider, nya världar. Det är en global tid. Det ena är lika mycket värt som det andra. Vi kom till en slags värdenihilism. Och som Chester uttryckte det så lysande bra, Alice i Underlandet. Det spelar ingen roll vart man går om man inte vet vart man ska. Nej. Men sanningen var nog inte i Alice i Underlandet. Sanningen är att det alltid kommer att finnas ett då, ett nu och ett sedan. Alltså, ni vet ju att de här gamla sagorna vi hörde som unga började alltid med. Det ska bli en gång. Men de moderna politiska sagorna börjar med ett annat ord. Det ska bli en dag. Så är det. Men alla sagor är viktiga. Och Vi behöver lära av vår historia, både för nuet och för senet. Det är därefter. Men vi ska också veta att historien aldrig upprepar sig. Och gör den det? så ska vi veta att det är som katastrof eller komedi. Det är därför alltid klokt att studera det förflutna i framtidens skugga. Lyssna på de orden, att studera det förflutna i framtidens skugga. Det är just det vi gör. Men det är inte alltid lätt att studera det förflutna. Minnet är kort. Skrifterna blir gamla och försvinner. Sakerna möglar, ruttnar, rostar, brister och försvinner. Och de där sakerna är nog så ofta spridda och dolda. Så svårt att studera det man inte ens alltid kan se. Det är ju nästan som kärleken. Mm. Men med framtidens teknik kan vi idag bara det förflutna. etter och nollor ger oss år, decennier, århundraden, ja, tusen år. Med dagens och framtidens teknik har vi fått möjlighet att studera vårt kulturarv. Vi på i vår del och vi gör det tillsammans med regionen, Göteborgs stad och alla de vi hörde. Jag kan ej räkna dem alla. När andra vill gräva för hus och vägar, då säger vi stopp. Vi vill gräva först. Vi lagar rissningar och runor. Vi gräver i Finnestorp, på Finnestorp från år 0 till år 600. Vi var i Italien som gästarbetare redan då från Västra Götaland. Ja, jag har varit där. Jag har grävt med den förre kulturministern. Hon var bättre än mig. Jag fick lite häständer, hon fick en svärdsknapp. Så är det. Man är inte minister för ingenting. Ja. Så jag säger som den gamla sången när vi gräver guld och häständer i Västra Götaland. Så var jag där. Och Jag var där och jag hoppas på vår nya kulturminister att vi ska få gräva tillsammans. Arn, vi minns honom alla. Inte alla av er som vet att han höll på att hamna i Uppland. Jag har träffat Jan Johan, han sa jag ska skriva en bok. Jag var inte, men han berättade för mig. Jag tänkte lägga honom. Men så kom jag till Västra Götaland. Han var vid Kinnekulle i Forshem. Och så såg han tempelriddaren på kyrkan i Forshem och så sa han, det var ju här han bodde. Ja. Så han kunde ta argument. Det här har jag hört, jag vet nu John Gillio kan ta argument. Han flyttade honom från Uppland till Västra Götaland. Och en anekdot, om en tiden dock ej knappt medger Kyrkvaktmästaren i Forsen berättade att en dag kom en ung man dit med en ung kvinna och sa ”Kan jag få komma in?” och han sa ”Ja, vi stänger.” ”Ja, men jag vill så gärna komma in för jag, min, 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 min unga kvinna, hon, vi, ja, jag är ju faktiskt släkt med Arn.” Och då öppnade kyrkvärden port Man måste dock låta Arns släktingar komma in. Vad män ja vi har också, att väl märka och tänka, vi har Tattarstan. Sveriges främsta museum ligger här i vårt län. Vi minns tattarna, zigenarna. Svenska akademin säger nu ska jag vara försiktig. Men jag är ju gammal konservativ människa som jag är. Jag minns hur de hette förr, från Rydberg, Alla till Katitzi. Tattar uppe upp i norra Bohuslän, Snörsmo norra. Allt finns nu digitalt. Vi kan se det i museum. Det är en sån styrka. Vi behöver inte ens resa dit. Ni vet inte ens var det ligger. Men ni kan vara där på en blinkning, en knapptryckning. Och det gjorde också här. Och vi sa då här i Göteborg. Romsan, är du rom? Vi var i Göteborgs museum helt plötsligt. Årets museum 2014. Jag tror vi skulle vinna nästa år, men nu tror jag att vi har folk i juryn så att vi kan väl inte vinna i år. Det är sånt där yeah. Vi kunde inte ha gjort detta utan Digitult. Tänk vad vi kan göra med mera Digitult. Digitult. Kult. Det är därför vi är här idag Så därför var varmt välkomna till Västra Götaland, Göteborg och Kult. Tack så mycket! Tack!